Hej allå allesammans, det här är Johan. Och välkomna till... det här är en serie som inte har varit här på ett tag. Och ni vet ju säger redan vad det är på grund av titeln. Mox Plays Minecraft. Men som ni ser så stirrar jag just nu på Hardened Clay. Det här är på grund av att Vi har inte startat dem. Vi har haft jättemånga problem med mods som ni vet. Och på sistone har vi blivit lite tankfull, liksom, vad ska vi egentligen göra med vår server? Och sen kom 1.7 ut. Och då bestämde vi oss för att vi sätter upp den på 1.7 och startar en ny värld. Vi har inte scrappat den andra. Vi har bara liksom åsidosatt den. Så vi vet inte riktigt vad vi ska göra med den här servern. Men just nu så kör vi på denna världen. Och den är amplified. Kolla där. 178. Och det är bara här spawn igen ännu högre upp. Så vi har börjat sätta upp terrasser in i liksom i klippan eller i berget här. För mat. Och ja, som sagt, spawn ligger högre upp där. Men här kan ni se, det här är vad vi håller på med. Eller jag håller på med, jag har stått AFK här där inne. För att dessa ska växa och vi ska få mat. Så ja, vi har våra farmer här. Och det här är vår lilla community place, skulle man kunna säga. Jag vill också poängtera att jag är ensam idag, men det kommer inte att hända i fortsättningen troligtvis. Och vi har också bestämt oss för att göra separata baser, så David har redan börjat sätta upp sig där. Och nu tänker jag tänker visa er vilken utsikt det är vi har. Så det går ner till en liten, ja, mindre sektion här. Men sen så David såg det här berget och han tänkte att han omedelbart skulle sätta upp sin bas här. Sen hade han liksom gjort en sån här, och bara kolla på den här utsikten här när man klättrar upp här. Det är som att jag vet inte vad man ska likna det vid. Oh Jesus, okej. Okay. Ja, det är liksom det är rätt kul att falla ner genom det, så kan jag säga. Så här ser det ut här uppe. Det här, så här kan ni se av berget med våra farmer. Och där uppe håller Elias och Björn på att sätta upp en liten bas, tror jag. Och sen så ungefär ifall man skulle gå upp och runt här runt berget, så skulle man komma upp till spawn. Eller jag tror man rundar ungefär över där, så någonting. Så skulle man komma upp till spawn och kolla ut här. Wow. Tror mig, man vill inte falla av här. Ni kan se, det är jättelångt. Där nere är det vatten, så där är det i nivå 64. Så ja, det är en rätt bra bit tills det. Det betyder att vattnet där och så var det är typ den enda water source vi har här uppe. Vi har en vattenpool där. Och den fick jag gå i två omgångar ner. Jag gick inte ner här för det är alldeles för brant sluttning. Utan jag gick runt på en annan sida. Runt här ungefär. Ungefär där nere. Jag vet inte om hur bra ni ser detta på YouTube. Men det är ett berg här och så går det går ner där. Och ungefär där. Där fick jag skaffa vattnet. Så... Det var rätt sjukt. Så jag fick gå oss i två omgångar. För jag fick gå på dagen. För vi hade bara en hink. För vi har inte så här mycket saker som jag har på mig just nu. Så vi hade bara en hink. Så jag fick gå ner. Hämta. Gå upp. Sen så blev det natt. Så, och då hade vi inga sängar heller. Det är precis för att jag varit nere och cave. Så jag hittat en massa string. I ett mineshaft. Och då har jag lyckats göra sängar. Så... ja. Och sen så vänta ut natten. Sen går ner och så upp igen. Det var jättejobbigt. Men nu har vi i alla fall en water source här uppe. Så
Det första jag hade tänkt göra är då att jag hade tänkt donera en säng till David. Så han får den här sängen. Vi har inga sängar, vi har en säng som står där, jag tror inte ni kan se den. Står där och sen så har vi då den här nu och sen så har jag en till min bas. Jag kan donera en till dem sen. Eller två kanske. Men så jag måste nu sätta upp en bas. Eller måste, jag vill sätta upp en bas. Och jag hade tänkt, jag sitter och funderar, för jag har precis varit nere i grottor. Och som ni kan se, hittat en hel del saker. Och en hel del proviant, redstone, blocks of redstone, en diamant som jag lite fick av Elias. Och lite sånt här. Så jag skulle gärna vilja börja sätta upp en bas och liksom ha så att jag kan lägga över mina grejer. Så jag har lite olika valmöjligheter. Men jag tror att jag kommer nog ta det här partiet. Framförallt det här berget som ni ser här. Och sen så tror jag att jag vill gärna nog expandera ifall det går. Så ja. Och förresten, att få cobblestone, det är också rätt så sällsynt här. För det här visste vi inte, men i och med att den här är amplified och det är canyon, så är denna är clay hela vägen igenom. Ända ner till typ, ni ser det där gräset börjar växa. Där slutar det. Där börjar sen, oh herregud. Där kommer sen sten. Så vi har en hel, alltså, vi har en, det är en jättelång väg för att ta sig ner till själva liksom gruvan. Och ja, som ni kan se det är rätt kul att åka igenom alla färgerna. Så ja. Jag tänkte att vi skulle ta oss bort till den ön. Och jag tror det bästa sättet är att göra det. Bästa sättet att göra det på är tror jag är här omkring. Vänta, går det ner nu? Går solen ner? Ja, det gör den. Vore att göra det ungefär kanske här. Så jag tror jag gör det och så är jag strax tillbaka. Right, så förut stod vi där uppe. Nu står vi här. Jag tror att jag skulle helst vilja sätta upp en bas uppe på här. Men jag tänkte vi skulle kolla ut lite hur det ser ut här borta också. För här har vi en rätt schysst yta och så, wow! Åh, fett! Jag blir sugen på att flooda detta nästan. Eller det är rätt coolt att det inte är så kanske. Här är inget gräs, det här har växt igen rätt högt uppe. Det är ju riktigt coolt och där har vi till och med kaktus. Och sen verkar det vara något jättehål där. Landskapen här är otroligt vackra och väldigt, väldigt unika skulle jag också vilja säga. För när man sätter på amplified så det är helt olikt allt man har varit med om innan. Så jag tror jag får ta mig över så här. Holy crap. Okej. Det där gick inte så. Jag trodde det skulle vara lite mer. Ah, snälla. Snälla, säg att jag kan göra detta. Okej, vi får se vad som händer. Så där. Så här någonstans hade jag tänkt mig då. Och vi hade till och med kunnat. Vi hade kunnat typ gräsigt, men jag tror inte riktigt att jag vill det. Det här ser så epic ut. Det där. Det måste vi göra någonting med. Den där pölen där. Så. Vi kan ju alltid liksom.
Ah, just det, jag slängde bort saplings. Tänkte jag skulle claima detta stället. Claimed by Johan. Ah, kom igen. Johan, så. Wow, det här var, alltså, det är riktigt wow. What? Oh, är det en enderman? Är han här nu? Jag tror inte vi kan se han härifrån. Ah, jag tror jag vet hur jag ska kunna ta mig upp. Ah, nej. Så. Oj, den var redstained i sig. Ja, vi har rätt mycket clay här omkring. Jag tror inte jag behöver förklara varför. Men ja. Det är liksom, man har det i alla färger, men jag skulle gärna vilja ha i cyan. Och problemet är att det spånar inte naturligt. Du har bara den här, vilket är den vanliga. Och det är rätt bra, för den här kan man färga. Och sen så har du den röda, den där, vilket jag tror är brun, och den där tror jag är vit. Och det är just som en gul och orange också. Och det är rätt. Ja. Alla de är rätt så trista. Vissa av dem hade jag kunnat tänka mig att använda, men många är rätt så tråkiga. Den här visste jag inte att den fanns. Okej. Okay. Jag vet inte om man kan se det här från. Jo, det kan man. Okej. Okay. Jag skaffar lite supplies tillsammans och sen så ses vi där. Så, vi är tillbaka här. Det har lyckats bli natt och jag får slåss mot en creeper. Så. Lika bra att lysa upp det lite. Så det här kommer bli vårt place. Och jag vill så gärna göra någonting med det där nere. Oh my god. Det måste bara göras. Det skriker efter att få bli, att man kan liksom hoppa ner och sen så har man typ, jag vet inte, någonting som fångar den och sen fortsätter man falla rakt igenom. Jag vet inte om man har kunnat sätta upp typ skyltar eller någonting för att hålla uppe. Jag vet inte, eller så bara förlänger man håller så att det blir jättedjupt. Det är också någonting. Det vore också coolt. Så jag har skaffat saplings och trä. Och jag har bara antagligen sett ut sängen för. Så, nu är vår spånsätt här. Och sådär, ja. Nu kan jag sätta upp lite kistor. Och något matnyttigt. Så. Sådär. Perfekt. Slipper jag gå omkring och bära på allt det där. Och sen kan vi ha, kan ha en till. Det där ångrar jag. Sådär. Lägg in det där. Perfekt. Och nu, jag skulle också vilja sätta upp två ugnar. Sådär. Why not? För symmetri. Har jag ingen med cobblestone? Det är lugnt, jag vet var man hittar cobblestone. Så, till att börja med. Det tänkte jag inte ens på. De är perfekta stackar ju. Eller de är alla. Jag har 48 och 64. Det är perfekt för smältning. Låt mig ta guld. Ja, det får vi. Ja, det får vi ta en annan gång då. Jo, men så här är mina planer.
Jag hade tänkt att vi skulle ha en liten bas in här i berget. Och sen så hade jag tänkt att vi kunde ha lite, min vision är att kunna sätta upp vad heter det? Nu tappar jag bort orden. Ett litet samhälle här. Tänker liksom att det är lite små villagers som susar omkring. Och det här hade jag tänkt göra. Det hade jag tänkt göra liksom in i bergen och sånt. Alltså liksom små terrasser och så vidare. Och då skulle jag gärna vilja ha det så att samhällena är uppdelade. Så att jag skulle gärna vilja ha på ett ställe där jag breedar villagers. Och sen tar jag de villagerna beroende på vad de har för liksom trade. Och så skickar jag dem till olika byar. Det är lite vad jag skulle vilja göra. Och sen skulle jag också vilja ha ett stort kartrum. För att kartor är awesome nu för tiden. Så det är lite utav mina visioner. Och jag hoppas att vi kan sätta dem i verket i alla fall. Woho! Så att vi får lite mer liv här omkring. För det, då det är väldigt liksom stort och fint så är det väldigt liksom livlöst. För här är inga kor, grisar, får eller så. Och jag märkte detta precis. Det är trän överallt här. Jag antar att när de gjorde, jag trodde att trän bara spånade under en viss Y-nivå. Men tydligen inte. Ah, ja. Och sen så kommer jag också få Davids hus där uppe. Så, ja, och så ser man deras. Ser man deras? Man kan sätta på fler chunks. Man ser det knappt. Ni ser antagligen detta inte överhuvudtaget, men jag kan se en stolpe precis där och så kan jag se en taklinje. Jag lutar mig verkligen mot skärmen nu, jag känner mig asdum. Så går en takkant ner, sådär. Hur som helst, tack så hemskt mycket för att ni har tittat. Hoppas vi ses nästa gång. Hejdå!